Linen in igen med Marcus Herou, Dennis Petter kommer, Marcus Berlin. Marcus Herou kommer in i zon. Ja, Brygning. Marcus Berlin trycker upp en vanhållspelare. Kommer Dennis Petter från Marcus Herou. Ja, klart klappspel, men... Vi ser Marcus Berlin. Berlin bakom kassan. Dennis Pettersson. Hucken stryker i krysset som vi såg på filmen. Ja. Det kanske inte blir tvåsiffrigt den gången ändå. Kanske viktigare att hålla nollan. Kanske ett mer primärt mål.